Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om skandinavisk och svensk kultur. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. I den här föreläsningen och videon så kommer vi att titta på vad som kännetecknar och utmärker både skandinavisk men framförallt svensk kultur. Vi kommer kolla på mat, vi kommer titta lite grann på musik, traditioner, med mera. Så om du vill veta mer om de här sakerna, ja, då har du kommit rätt. Men låt oss börja med att titta på frågan, vad är kultur? Ja, helt enkelt allting som gör oss till de vi är. Värderingar, normer, traditioner, tankesätt och så vidare. Och vi påverkas ju därför av allting runt omkring oss och det formar oss. Saker då som exempelvis musik, dans, konst, men också hur vi beter oss mot varandra, vilken miljö vi växer upp i, skolan, våra nära och kära med mera. Allt det här är kultur. Och därför så kan ibland kultur vara väldigt svårt att förstå, just därför att kultur är så brett. En sak som är väldigt kännetecknande för den skandinaviska kulturen är demokrati. Och den första, vad ska man säga, demokratin i Norden, den finner vi på Island. Det man också kallar för Alltinget. Som under 600- och 700-talet var ett ställe där man samlades för att diskutera olika typer av beslut. Och där mer eller mindre, alltså alla, hade rätt att delta i. Även här i Sverige så valde vi kung på tinget ända fram till 1500-talet då vi fick en ny kung som hette Gustav Vasa. Som istället ville att kronan skulle gå i arv från far till son. Det man också kallar för ett arvsrike. Men innan dess, då bestämde man vem som skulle bli svensk kung på tinget. Och därför så kan man argumentera för att Sverige ända sedan Sveriges födelse runt år 1000 har varit väldigt demokratiskt. Därför att befolkningen har haft mycket att säga till om. Och dessutom så var de svenska bönderna, precis som de danska, norska och isländska bönderna, ganska, vad ska man säga, självstyrande. Medan i östra Europa och i Ryssland, där var de mer eller mindre slavar. De var det man kallar för livegna. Att de tillhörde då ofta olika adliga släkter och familjer och var tvungen att lyda dem. Men i de nordiska länderna så var bönderna som sagt väldigt mycket självstyrande. Och det hänger som sagt då ihop med vår demokratiska tradition. Och idag så är demokrati väldigt viktigt i alla nordiska länder, oavsett om vi pratar Finland, Danmark, Sverige, Norge eller Island. Och enligt många undersökningar så är det också de nordiska länderna som ligger i topp när det gäller just demokrati. Så det är någonting som kännetecknar Skandinavien. Vad mer är då typiskt för Norden och de nordiska länderna? Ja, saker som religionsfrihet, press, tryck och yttrandefrihet och också generellt ett starkt socialt skydd eller en stark välfärd. Och det här kan man säga att de nordiska länderna har haft i alla fall sedan början av 1900-talet. Så att ja, vi har inte haft välfärd alltså i flera tusen år, men vi har haft en så lång stund att det ändå är någonting som idag kännetecknar oss. Så frågar du människor runt om i världen vad som de associerar som typiskt skandinaviskt, så är det ändå en hel del som kommer säga just välfärden. För välfärden i de nordiska länderna är alltså på topp. Säkerheten är generellt sett hög. Människors frihet är generellt hög. I alla fall om man jämför dem med andra länder. Sen så har vi också våra brister. Men jämfört med andra länder i världen så ligger vi högt. Få länder, alltså
lägger lika stor procent av BNP som de nordiska länderna på saker som sjuka, rörelsehindrade, minoriteter och så vidare för att de ska få det bra på olika sätt. Och det här gör att tittar man på mänskliga rättigheter så återigen, då ligger de skandinaviska länderna i topp. Men ja, vi bryter emot många mänskliga rättigheter på olika sätt, men inte alls i samma utsträckning som andra länder. Som exempelvis Saudiarabien, Nordkorea eller Kina. Det är också så att kristendomen har format de nordiska länderna väldigt mycket under väldigt lång tid. Och därför också påverkat våra värderingar och normer än idag. Även om vi har blivit allt mer sekulariserade och ateistiska, alltså valt att gå ifrån kyrkan och religionens betydelse har minskat, så finns fortfarande en stark påverkan av religionen kvar. Både i vårt sätt att tycka och resonera, men också i våra traditioner. Så titta bara på Sverige som ett exempel. Ungefär 10% av den svenska befolkningen ser sig själva nu som kristna. Men ändå så är det 3/4 som döper sig. Det är väldigt många som gifter sig i den svenska kyrkan. Det är väldigt många som går dit vid olika typer av högtider. De högtider vi har är generellt sett knutna till kristendomen. Våra namn har oftast en sorts koppling till kristendomen. Ta bara mitt eget namn, Markus. Det är en av lärjungarna. Så att man ska inte se det som att vi är ett jättesekulariserat land i den bemärkelse att religionen inte längre har något inflytande, för det har den. Det gäller bara att titta. Och tittar vi på våra värderingar så är de jättemycket påverkade av just kristendomen och religionen. Saker som alla människors lika värde, människolivets okränkbarhet och helighet, att man ska vända andra känden till. För att generellt så är de nordiska länderna kända för att vara försiktiga, kontrollerade, lugna. Också för att försöka sprida mänskliga rättigheter. Och vi har också det här i Bibeln att alla människor förtjänar en andra chans. Och det här har påverkat framförallt vårt juridiska system så att vi är väldigt snälla första gången en människa begår brott. Så religionen på så sätt har format svenska samhället och de nordiska samhällena väldigt, väldigt mycket. Och att vi är så väldigt individualistiska som personer hänger jättemycket ihop med protestantismen som kom till Europa och till Sverige under 1500-talet. Gustav Vasa valde att göra om Sverige från ett katolskt land till ett protestantiskt land. Men när han gör den förändringen så leder det till att vi inte längre ser på varandra som ett kollektiv utan mer som individer. Och det här har påverkat framförallt det svenska samhället jättemycket, men även de andra nordiska länderna. Ta bara liksom hur vi agerar mot varandra på bussen. Generellt så vill man sitta själv. När vi går i butikerna så vill vi ofta inte att något butiksbiträde ska vara på oss. Vi vill stå själva. Och det här skiljer också de nordiska länderna från andra länder i Europa. De är mycket mer för gemenskap, för att prata och umgås med varandra på så sätt, medan de nordiska länderna är mer separerade. På gott och ont. En till sak som kännetecknar de nordiska länderna är det här med jämställdhet. Vi har faktiskt några av världens mest jämställda lagar och vi har haft det ända sedan vikingatiden, alltså innan årtusen. Jämställdheten mellan män och kvinnor under vikingatiden var jättehög. Vi har idag hittat lika många manliga som kvinnliga gravar. De är lika mycket utsmyckade. Det här tyder på att de hade lika ekonomiskt ställt. Under medeltiden så blev det lite sämre för kvinnor därför att när kristendomen tog över så var man tvungen att anpassa sig efter de andra europeiska länderna och vad som gällde där.
Men sen under 1800-talet och framförallt under 1900-talet så förändras sig det här igen och samhället har blivit mycket, mycket mer jämställt. Det här gör att när man rankar världens olika länder så ligger återigen de nordiska länderna i topp. I princip alltid i topp 5. Och som sagt, det här är någonting som har varit väldigt dominerande i de skandinaviska länderna under väldigt lång tid. Det var också så att när vi hade jordbruk innan vikingatiden så var också själva arbetet fördelat där väldigt jämlikt och rättvist. Så idag så räknas vi som sagt som världens mest jämlika länder. Oavsett egentligen vem det är som sköter själva mätningen. Våra högtider är också någonting som utmärker oss ifrån andra. Saker som exempelvis midsommar, allhelgona, vilket sen också bidrog till skapandet av Halloween. Så själva grunden till Halloween-högtiden kommer ifrån Norden och vikingarna. Kräftskiva, typiskt svenskt. Vi har också mat som kännetecknar oss och som skiljer oss ifrån andra delar av världen. Potatis är någonting som har blivit typiskt skandinaviskt men som kom till oss under 1600- och 1700-talet efter att vi hade börjat erövra och kolonisera Amerika. Så egentligen så är ju inte det någonting som är gammalt så. Men det är ändå någonting som har påverkat svensk matlagning jättemycket och därför nu är en del av vår kultur. Men vill man gå längre bakåt i tiden så är det istället saker som kålrötter, morötter, vitkål och så vidare som var mer typiskt. Sill däremot, det har funnits i Sverige och de nordiska länderna under väldigt lång tid. Generellt så kännetecknas vår matlagning väldigt mycket av fisk. Därför att vi har väldigt långa kuststräckor och har fiskat här sedan urminnes tider. Surströmming är därför också någonting som är typiskt skandinaviskt. Och framförallt svenskt. Men nu för tiden har vi påverkat så mycket av andra länder så att man skulle till och med kunna argumentera för att kebabpizza är typiskt svenskt. Så våra mattraditioner har förändrats jättemycket sen efter andra världskrigets slut och typ 1950-talet. Sushi, kebab, pizzor, grekisk mat. Vi gillar att plocka mycket på så sätt från andra länder. I Danmark så är den typiska rätten pölse, en sorts korv. I Sverige så har vi vår egen variant av det, falukorv. Som är typiskt svenskt. Köttbullar och potatismos. Återigen, potatis kom in på 1600-1700-talet, men köttbullar har vi haft här väldigt, väldigt länge. Sen ska man också gärna käka det här tillsammans med lingonsylt och lingon är också någonting som är typiskt för Skandinavien och framförallt Sverige. En till sak som kännetecknar Skandinavien och vår kultur här, det är det här med resande. Att vi har rest väldigt långa sträckor under väldigt lång tid. Och det här startar redan innan vikingatiden. Men framförallt under vikingatiden så exploderar det här resandet till andra delar av framförallt Europa. Både för att plundra men också för att handla. Och för att grunda kolonier, nya områden, erövra och upptäcka. Jag menar, det var faktiskt svenska vikingar som grundade Ryssland. Rurik. Danska och norska vikingar koloniserade Island, Grönland och upptäckte även Amerika under Leif Erikson. Och ja, man plundrade en hel del, man brände, man tog slavar. Det här var typiskt på den här tiden. Men vi lärde oss också mycket genom att handla med andra länder. Vi kom i kontakt med andra kulturer och det var också det här sen som skulle leda till att vi här i Norden kristnades. Därför att vi ville helt enkelt handla bättre med andra kulturer, komma överens med andra kulturer och då var man tvungen att ha samma religion. Men vi har fortsatt att upptäcka även efter vikingatiden.
Först bland annat att åka till Nordpolen. Men i och med att vi har rest så mycket så har vi också påverkat andra språk och andra språk har påverkat vårt språk. Så exempelvis många engelska ord kommer från Skandinavien. Som exempelvis ägg, kniv, ägg, knife. Bland annat. Veckans dagar kommer också då från olika vikingagudar, så det är inte bara kristendomen som religion som har påverkat oss, utan även asatron. Så religionen kan man säga har haft en väldigt stor betydelse i alla skandinaviska länder. Men idag så kännetecknas vi mer av att vi har blivit sekulära. Vilka språk har då påverkat våra? Tyska bland annat, för att vi har handlat väldigt mycket med Tyskland, såväl Danmark som Norge och Sverige. Franska. Under 1600- och 1700-talet så inspireras vi, precis som många andra europeiska länder, av just Frankrike, därför att det då är Europas kulturella centrum. Och sen engelska, därför att vi har handlat väldigt mycket med England. Det var bland annat handeln av trä från Sverige till England som ledde till att Sverige kunde industrialiseras under 1800-talet. Vi har också olika typer av litterära verk som har påverkat den skandinaviska kulturen väldigt mycket, men sen också har spridit sig till resten av världen. Berättelser och framförallt barnsagor av författare som H.C. Andersen som ni ser på bilden här. Dansk. Han har skrivit saker som Lilla Sjöjungfrun och Fula Ankungen. Sen har vi Astrid Lindgren här på bilden. Svensk författare som skrev bland annat Emil i Lönneberga, Karlsson på taket, Pippi Långstrump, Selma Lagerlöf, Nils Holgersson. Och när det gäller sport så kännetecknas de skandinaviska länderna av att vi är väldigt duktiga på vintersport. Det är faktiskt inga andra länder i världen som har lika många guldmedaljer, silvermedaljer eller bronsmedaljer som de nordiska länderna. Och vi är duktiga på olika vintersporter. Norge är framförallt duktig på skidor. Finland på hockey. Och Sverige, vi är lite duktiga på blandade olika typer av vintersporter, framförallt skidskytte. Så. Sen har vi också vetenskapsmän som har påverkat världen väldigt mycket. I Sverige under 1700-talet så har vi en forskare och vetenskapsman som heter Anders Celsius som kom på det här med Celsiusgrader. Carl von Linné, botanikens fader, kartlagde jättemycket olika typer av blommor. Alfred Nobel kom på dynamiten och sen också skapade det så kallade Nobelpriset, jättekänt i hela världen idag. Vi har också en rad olika uppfinningar som kommer från Skandinavien. Datamusen, skiftnyckeln, moderna fyrar, kulager, tetrapack, alltså hur man paketerar varor, osthyveln, insulin, sprayburken, blixtlåset med mera. Listan är faktiskt väldigt lång. Så de nordiska länderna på så sätt har varit väldigt framstående. Lego är en sån här kul grej. Dansk uppfinning, där finns ju Legoland. Så det är någonting som kännetecknar dem, men på så sätt också Skandinavien. Sverige skapade Spotify, har blivit jättekänt över hela världen idag. Skype. Och sen har vi också olika kända historiska personligheter. Harald Blåtand, han har faktiskt gett namn åt Bluetooth. Så det är en dansk uppfinning. Vi har Ragnar Lodbrok. Vissa säger att han är dansk, vissa säger att han är norsk, vissa säger att han är svensk. Vi vet inte säkert, men återigen, det är en skandinavisk känd historisk person. Gustav den andre Adolf, lejonet från jorden. Länge så skrämde man upp tyskar med att passa er för annars kommer typ svensken. Kunde ha blivit tysk-romersk kejsare. Vi är också väldigt kända för att vi är duktiga på musik här i Norden, framförallt Sverige. Vi har haft kända grupper som exempelvis ABBA, Roxette och nu för tiden Zara Larsson.
Vi är också duktiga låtskrivare. Vissa skulle argumentera för att Max Martin faktiskt är världens mest kända eller mest duktiga låtskrivare. Vi är också duktiga på skådespeleri därför att generellt så är vi väldigt duktiga på att prata engelska. Och det svenska språket, danska språket, norska språket, de är väldigt influerade och påverkade av engelska och tvärtom. Mads Mikkelsen i Danmark är en väldigt känd skådespelare. Viggo Mortensen, dansk, jättekänd, var med bland annat i Sagan om ringen. Stellan Skarsgård, jättekänd från exempelvis Pirates of the Caribbean-filmerna. Eller serien Chernobyl. Alexander Skarsgård, känd för exempelvis True Blood-serien men också filmer som Tarzan. Joel Kinnaman, känd för Robocop bland annat. Peter Stormare är med i jättemånga filmer, bland annat storfilmer som Armageddon. Mikael Persbrandt, känd också för exempelvis Sagan om ringen. Alicia Vikander, känd från exempelvis Tomb Raider. Naomi Rapace, också väldigt känd skådespelare. Vi är också väldigt duktiga på att anpassa oss till den nya tekniken och utvecklingen i världen. Det här har lett till att bland annat Sverige är väldigt framstående när det gäller saker som dataspel. Så det är svenskar som har gjort Battlefield-serien. Det är också svenskar som låg bakom spel som exempelvis Candy Crush. Minecraft. Vi har också en hel del roliga världsrekord. Exempelvis krig mellan flest länder, alltså mest krig mellan två länder. Sverige och Danmark har världsrekord i det. Antal sålda vapen per person. Sverige. Fred. Sverige. Givmildhet, alltså att vi skänker mest procentuellt av vår BNP i världen. De nordiska länderna sticker ut här. Och i Sverige så skänker vi alltså 5 gånger mer än man gör exempelvis i USA procentuellt. Vi har också världens mest sålda katalog, IKEA-katalogen. Och världens längsta smörgåstårta. Vi har också världsrekord i exempelvis semla, 300 kilo. Namnam. Och vi har världsrekord i konsumtion på lösgodis. Vi har också världsrekord när det gäller kaffedrickande. Vi har också världsrekord när det gäller störst LAN, Dreamhack. Och vi har länge varit världsbäst när det gäller spel som exempelvis CS. Så alla de här sakerna, det är saker som kännetecknar den svenska kulturen men också på sätt och vis den skandinaviska kulturen. Duktig på ny teknik, käka en massa sötsaker, demokrati, jämställdhet. Det här är oss. På gott eller ont. Det är fördelar, det är nackdelar. Det är inte att det är rätt eller fel, men det är så det är. Och vi har också PewDiePie, världens största YouTuber. Så jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att du har lärt dig mer om vad som är skandinavisk kultur och svensk kultur. Vad det är som kännetecknar oss och som vad som skiljer oss från andra delar av världen. Sen kan man alltid säga att vissa av de här delarna har influerats av andra delar av världen eller ursprungligen startat i andra delar av världen, men inte det som är kultur. Kultur kräver inte att ni var först med det. Kultur är att ni har tagit det och gjort det till ert eget. Att det har blivit en del av er identitet. Att det är viktigt för er. Så när man säger att kalanka på julafton är svenskt, ja det är det. Därför att det är en stor och viktig del av många människors liv här. På samma sätt som Eurovision har blivit en del av den svenska kulturen. Därför att det är någonting som väldigt många tycker är viktigt eller tittar på. Och det är allt ifrån bingolotto till köttbullar till IKEA till Sara Larsson. Oavsett om du gillar de här sakerna eller inte så spelar inte det en roll. Det är en del av kulturen. Sen kan man påverka kulturen på olika sätt. Och kulturen förändras ständigt. På samma sätt som språket förändras ständigt. Så är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera vad som är kultur och skandinavisk kultur, då skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tycker du om skandinavisk kultur? Har du förstått det bättre nu efter att jag har gått igenom det för dig?
Och förstår du varför folk har svårt att förstå vad som är svensk och skandinavisk kultur? Varför inte? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat olika YouTube-videos som exempelvis Nothing is Scandinavia, Nothing is further from the truth. Den tyckte jag personligen var väldigt upplysande. Jag har också tittat lite grann på Expressen när det gäller världsrekordet i semla. Jag har tittat på en som heter Kultur och konflikt, vad är svensk kultur? Jätteintressant video. Och sen också svt.se, bara sex länder i världen där jämställda Sverige är ett av dem. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig, så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge, hörni. Hej!